Jag har då träffat Andreas Nordén precis och jag har beskrivit läget ganska detaljerat för honom var vi står just nu. Och sammanfattningsvis är det ett bra läge. Vi har konstruktiva diskussioner. De är som jag sa här för någon vecka sedan när vi hade ett valresultat klart men inte hade talmanspresidium klart. Att ingenting är klart förrän allting är klart. Att vi diskuterar många olika saker samtidigt. Både mycket stora saker och mer detaljerade saker. Och att givet det läge som Sverige befinner sig just nu så är det många saker som måste diskuteras igenom innan en ny regeringspolitiska plattform är färdig och därmed kan tillträda. Första steget i helheten det var ju det vi gjorde i måndags och det var ju talmanspresidium och all riksdagsformalia som vi då enade, eller formalia låter slarvigt, jag menar alltså allting som har med riksdagens arbete att göra. Och det landade precis som jag tyckte det skulle landa och som vi hoppades skulle landa och uppskattade att vi både kunde välja talman och förste vice talman i total enighet men också få bred uppslutning på min sida kring andre vice talman och det arbetet nu kommer igång. Så att givet detta och givet den komplexitet som ligger framför oss så har jag idag föreslagit talmannen att jag får 2 veckors sonderingstid med lägesrapport efter 1 vecka. Och det är ju hans beslut detta så att han kommer säkert inom kort berätta vad han har landat i. Men det var det jag föreslog skulle ske efter dagens möte. Jag tror jag stannar där faktiskt. Det blev alltså inga tomater hos talmannen idag när moderatledaren Ulf Kristersson besökte honom för att diskutera regeringsbildningen. Och allt det här det ska vi ta och prata om med My Råvedder som är vår inrikespolitiska kommentator. Hur tydliga eller klara besked var det som Kristersson kom med nu? Ja, vad tyckte du själv? Det är alltid intressant när politiker ska svara på frågor men ändå inte säga någonting. Det blir väldigt omständiga svar. Det vi vet egentligen nu är ju att Ulf Kristersson har bett om 2 veckor till att få förhandla om en ny regering. Och i mitten då om 1 vecka så ska han då rapportera någon slags avstämning. Så att det är väl 2 veckor, början av mitten av oktober då, som vi kommer se hur långt de har kommit. Om de behöver mer tid eller om de är redo för en statsministeromröstning. Precis som du sa, han har ju bett om 2 veckor. Men hur lång tid tror du att talmannen Andreas Nordén kommer att ge honom? Jag tror att han kommer ge honom 2 veckor. Om de själva har bedömt att det är det som behövs. Andreas Nordén, om vi ser till hur regeringsbildningen var 2018 så var han ju ganska följsam för vad som efterfrågades av partiledarna. Sen i efterhand så tyckte han ju att han gav dem lite mycket tid. Men jag tror ändå att när vi är i den här situationen, vi vet ju om att det här kommer gå snabbare. Vi vet om att det pågår förhandlingar, för det gjorde det inte 2018. Det tog lång tid innan man började förhandla på riktigt. Så tror jag att han kommer ge honom vad han behöver. Nu är det första liksom, skedet. Du var lite inne på det. Det är relativt knapphändig information från Ulf Kristersson håll när det kommer till just regeringsbildningen och hur det går. Men vad vet vi hittills? Nej, men vi vet om att de har förhandlat ett liksom, större paket där talmansposterna som man röstade om i måndags i riksdagen och presidieposterna i utskotten, alltså att vara vice ordförande och ordförande i utskotten också ingår. Där har vi inte fått fler detaljer än att Sverigedemokraterna har fått 8 av 16 platser då, vice och ordförande i utskotten. 16 platser är det som högersidan då har fått tilldelat sig och så har de då delat upp dem emellan. Vi vet inte hur många av dem som är exakt hur många av dem är som är ordförandeposter. Förmodligen 4 är uppgifter. Vi vet inte heller vilka utskott det är. Så att exakt hur den maktfördelningen sen kommer att se ut, det kommer vi att se nästa vecka. Precis som Ulf Kristersson sa här så är det ju nästa vecka man kommer att sätta exakt hur utskotten kommer att se ut. Och Ulf Kristersson fick ju frågan om vad som är svårast inför den här regeringsutbildningen. Han ville inte riktigt svara på det, men vad tror du är svårast för honom nu? Nej, det var väl det som när journalisten också frågade om. Finns det några beslut som ni vill skjuta upp på framtiden? Kanske inte ta nu direkt, sånt som inte är så akut. Ja, men det är det vi har pratat om många gånger den här valrörelsen. Det är A-kassan, det är socialförsäkringen. Det är frågor där Sverigedemokraterna framförallt avviker från de andra partierna. Sen så finns det också en förhandling kring hur Liberalerna ska... Hur ska de verka i det här sammanhanget? Moderaterna och KD, de säger ju att de vill sitta i regering själva. Det fortsätter han ju att säga. Vi vet ju i stort sett nu att Sverigedemokraterna kommer inte sitta i regering. Vi vet att de kommer ha väldigt stor makt i riksdagen genom de här utskottsplatserna.
förmodligen så kommer de kanske få tjänstemän eller liknande i regeringskansliet också för att kunna kontrollera då hur politiken tas fram och hur den sen röstas igenom i riksdagen. Men vi vet inte heller exakt vad Liberalernas roll är, så det tror jag också är svårt, i alla fall för Johan Persson nu i förhandlingarna. Avslutningsvis då, det tog ju 134 dagar förra gången tills vi fick en regering. Hur lång tid tror du att det kommer ta den här gången? Ja, men jag känner mig mer och mer trygg i att jag själv har satsat på den 10 oktober. För det är ju ungefär om 2 veckor. Ju. Men jag tror att vi kan väl se i mitten av oktober en ny regering. De har ju en deadline till, precis som Ulf Kristersson nämnde här. Det är ju att man ska ju lämna in en budget till riksdagen den 15 november. Senast den 15 november. Så man behöver ju ha klart ramarna för hur politiken ska vara innan man sätter sig och går så djupt ner i detaljerna att man kan ta fram en budget. Så att man behöver ju vara ganska klar. Och precis som han sa här så handlar det ju om politik för, liksom, som ska hålla under en längre tid. Det som de lärde sig av januariavtalet, politikerna, det var ju att bara sätta politik och sen så förhålla sig bara till den under en hel mandatperiod. Det funkar inte så bra. Man behöver ha någon slags kontroll på vägen för att se att politiken följer samhällsutvecklingen, att politiken följer om någonting nytt dyker upp, att politiken följer det som man ändå hade kanske förväntat sig, att det går tillräckligt snabbt. Så att det ska bli intressant att se, för att januariavtalet var ju ett bespottat avtal, framförallt från högersidan. Vi får väl se om de lyckas göra någonting som är väldigt radikalt annorlunda. Jag tror att man kommer att ha ett liknande avtal. Om man inte har något väldigt, liksom, kommer på något väldigt så här, nytt nu. Så vi får väl se när det presenteras. Mm. Vi följer den regeringsbildningen med spänning. My Råvedder, stort tack för att du gästade oss och ville kommentera det här. Vill ni läsa lite mer politik så gör ni det på aftonbladet.se. För nu så tackar vi för oss.